ut i naturen. Nu, titta vad jag hittade på min tröja. En Quercus spelukis. Vänta, vi ska titta under här. Jag tror det är en hane. Det hänger något stort där nere. Nu vänder han sig aggressivt mot mig. Jag tror det där är en krigsställning han intar här. Jag tror jag ska avlägsna honom. Han börjar agera väldigt otrevligt mot mig den här. Du får sluta. Vad gör? Vad tar du till? Sluta nu. Hallå, kan du klättra upp här? Titta på mitt. Oj, förlåt. Nu går vi. Han. Helvete. Jag tror han är riktigt förbannad. Kom nu så går vi.